Och då har man sagt så här från VPD när man läser deras projekt, att det här kommer att göra massor utav arbetstillfällen i Malung-Sälens kommun. Och man pratar om hur många gästdygn det ska bli. Det här är för ett litet, hur det ser ut när man gör vägar. Jag tog med den bilden bara för att spegla lite grann. Men i VPDs papper står det att de ska bygga en mobil arbetarby för 100 personer. Det finns nämligen inga svenskar som kan bygga de här vindkraftverken. Utan det är ungefär som förr i världen när man gjorde järnvägar. Det kom rallare och la järnvägen. Eller när man byggde kraftverken så kom det vattenrallare. Och här finns det redan nu rallare som är vindkraftsrallare som kommer och bygger de här olika. Och det är inga svenskar whatsoever. För det finns ingen svensk som kan det här. Dessutom är vi alldeles för dyr arbetskraft. Utan mest de gamla forna öststaterna som kommer. Polen, Estland, Lettland och så vidare. De är de som kommer att flytta in. Och då säger man så här att det blir 40 000 gästdygn mer i Malungs kommun. Och det skulle inbringa 18 miljoner per år till handlare och så vidare. Jag tror inte en polack som kommer hit eller en estländare kommer att sätta sprätt på väldigt mycket pengar på Sankt Olavs krog eller köpa kläder eller någonting sånt där. Jag tror inte ens Systembolaget kommer att öka i förtjänst. Snarare tvärtom, för de har väl med sig sprit och säljer förr ifrån Polen eller någonting sånt där. Och nu höll jag på att vara spydig och säga att det behöver inte ens Malungs kommun importera sprit till sina fester på Årskogen. Men det har jag inte sagt. Och Hans Hernander, kommunalrådet, han tror att Malung kommer att få massor med arbetstillfällen när den här parken ska byggas. Det tror inte vi. Och VPD erkänner också och säger att de som ska bygga parken är utländsk arbetskraft. Jag tror inte de kommer att bo på hotell. De kommer att bo på en mobil arbetarby. Och då är frågan, var kommer den att ligga? Och då säger de så här, ja, det vet man inte än, men i närheten av någon by. För man måste tänka på vatten, toaletter och sånt där. Och den enda närheten till någon by, vad finns det för byar man kan bygga det här till? Föss. Då får man alltså en arbetarby här för 100 personer som ska vara här, som ska trafikera varje dag ute i Ryan. Om man inte bygger den ute till exempel i Ryan. Men då måste man sätta in vatten och så vidare.